Nästan 300 svenska soldater försvann spårlöst under kriget. Hur många är vi vid vägspärren? Ni är 5 stycken. Och sätta tyskar? Nej. Du ska skotta snö och spela vägen. Det är vad du ska göra. Men berätta nu! Idag så bokar jag mamma kyrka till på lördag. Det går inte det så tar vi söndag. Vi ska gifta oss. Jag ska åka och se var gränsen går. Vi måste våga tillbaks. De har takt med sig, Sven. Vi måste följa dem. Nu! Soldater från ditt område har gått in i Norge och skjutit tyskar. Vi är alltså 6 soldater på fel sida av gränsen. Om de blir dödade så är de tragiskt. Ab zum Hauptmann, ich bin Schwede. Bist du allein? Ja, ich bin allein. Ich weiß, dass du liegst. Slapp mig! Jag får överfället och du gör som jag säger nu! Järvenen kommer aldrig att följa med frivilligt. Kan ni lösa problemet? Ja. Vi får ta upp det här. Tyst kulivplan. Till hela deras operation. Du vet för mycket om vad jag håller på med. Det jag gör för mitt land. Sen får andra avgöra om det är rätt eller fel. Nu gör vi det här.